Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Hej och välkomna till en helt ny video. Jag vet inte vad jag precis gjorde. Jag sjöng Tycker ni jag ska söka till Idol nästa år? Skriv i kommentarsfältet. I alla fall. Det kan vara så att det låter lite i bakgrunden, för jag har precis öppnat alla fönster, för det är så himla varmt idag. Det är typ så här 26 pludde. Och det är lökigt och jag har mössa på mig, jag vet inte varför. För ungefär 2 veckor sedan fick jag en låda från Ovrhypd, och i den lådan låg det väldigt mycket energidryck. Det kommer komma i en annan video. Men det kommer även mycket Fanta, och ni kanske tänker så här: har inte Ludvig testat Fanta förut? Har du aldrig druckit Fanta? Det smakar apelsin typ. Nej, jag har aldrig druckit Fanta i mitt liv. Vad fucking tror ni? Chalet. Stort tack till Ovrhypd som skickade de här. Jag kommer länka till deras hemsida, till deras Instagram och till deras Facebook i beskrivningen. In och kolla, och in och följ dem på sociala medier, och in och kolla på deras hemsida. Beställ hem lite grejer, de här riktigt sjuka grejer. Nu ska vi gå igenom det för smaker, jag är sjukt taggad, det ska bli riktigt kul. Fruktpunch, Fanta jordgubbe, Fanta bitch, nej Fanta peach, Fanta apple, hey apple, Fanta grapefrukt, Fanta mango, Fanta grape. Eller grape, jag vet inte vad man säger. Fanta bär. Och en Fanta sodamousse. Som ni kanske såg nu så är det väldigt unika smaker. Det ska bli riktigt kul att testa, och jag tycker vi börjar med jordgubb. Okej, Fanta jordgubb. Vad kommer den här smaka? Jag tror att den här kommer smaka jordgubb. Jag tror att det här är en sommarhit. Alltså den här kommer vara perfekt nu när det är så varmt ute. Ska vi se. Oh jävlar! Check this out, very red. Oh, look like fucking blood. Och jag vill bara tillägga att jag är inte full eller någonting, om ni tror det, bara för att jag är konstig. Jag är bara så jävla taggad på livet alltså. Okej. Åh fy fan. Det är riktigt bra. Smakar jordgubbssaft med lite kolsyra bara. En liksom klassisk jordgubbsläsk. Och fy fan vad fräscht. Fin jordgubbsmak liksom, very very nice. Jag kommer ge den här 6 av 10, mycket bra. Nu ska vi testa Fanta med smak av persika. Och jag vet att det här är min lilla systers favorit. Jag har aldrig druckit den här, men det sägs att den är väldigt bra. Persika är skitgott, jag älskar persika. Jävlar, här rinner det ut. Oj, alltså kolla på det här. Det här är ju riktigt nice. Det är som den första, bara att den här är lite mer typ så här rostig i färgen. Nästan lite orange, oh my god. Åh fy fan, åh, hey what's up hello. Den här var riktigt fräsch, den smakar precis som den doftar. Väldigt liksom bra persika smak, det smakar inte för mycket liksom, den är perfekt. Fanta med smak av persika, helt klart toppklass på den där. Jag kommer ge den här 7 av 10, mycket mycket bra. Helvete, det här, det börjar jävligt bra, jag är fucking taggad. Nu ska vi testa Fanta med smak av mango, jag gillar mango, så det här kan nog bli väldigt bra. Oj, oj, det här doftar nästan lite pilsner. Åh, fy fan. Doftar lite som Monster Mango Loco. Smakar nästan som en Monster Mango Loco. Alltså den doftar mycket bättre än vad den smakar, garanterat. Jag har inte så mycket mer att säga om den här. Smakar mango, också väldigt somrig. Påminner lite om en bärs nästan. Men jag kommer nog ge den här en 5 av 10. Det var en helt okej liksom Fanta. Nu ska vi testa den här. Det här vill smaka grapefruit och toronja. Det står refresco de toronja. Och grapefruit och toronja är väl samma sak gissar jag på. Det står på spanska och på engelska på den här. Oj, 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 oj. Kolla på det här. Okej. Sitt ner i botten. Den här doftar sommar. Den här doftar Barcelona. Doftar liksom, ja men det doftar Spanien. Jag tänker på Spanien väldigt ofta, för jag saknar Spanien. Men det doftar verkligen sommar. Alltså tänker så här, sitta ute i Rålis med sina vänner, dricka bubbel och prata skit och bara den doftar gott. Åh fy fan. Den här var sjukt god, den är lite sur, man känner vad man dricker, den är väldigt fräsch liksom. Det här är en riktig sommardricka. Jag har sagt om alla andra också, men det här är en riktig liksom, det här kommer bli en sommarhit, en sommarplåga, verkligen, när det kommer till mat och drickväg. Oj, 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 oj. Jag kommer gärna 8 av 10, helt klart den bästa hittills. Och fy fan vad det här är bra, det här är bra, det här är bra. Nu ska vi testa den här med smak av fruktpunch. Och på bilden är det en jordgubb och en vattenmelon. Så jag gissar på att det kommer vara en blandning mellan vattenmelon och jordgubb här. Doftar som jordgubb som vi testade först. Oj. Den här har en väldigt fin och rosa färg. Som ni ser, den är väldigt fin. Det här smakar precis som någonting jag drack för inte så länge sedan. Åh fy fan. Den här smakar ju mer liksom godisaktigt, eller punchaktigt, vilket är tanken. Nej men den här var också väldigt bra, men som sagt smakar lite för mycket godis, så jag tycker inte det är jättegott sådär. Jag kommer ge den här en 5 av 10, det var en helt okej Fanta, verkligen jättegod. Men den faller inte riktigt mig i smaken, inte min kopp med te, för det här är Fanta så det är ju inte te liksom. Nu ska vi testa Fanta cream soda, och den här är jag väldigt taggad på. För liksom cream soda, jag tycker det är ganska gott. Men det finns vissa cream soda drycker som smakar skit. Tänker inte nämna några namn. Här doftar det väldigt mycket liksom cream soda, doftar lite bakpulver och sådär. Jag älskar att snorta bakpulver. Och cream soda ska ju se ut så här typ. Här har vi liksom, ja men genomskinligt, så som sockerdricka eller bara vatten nästan. Här har vi en bra cream soda smak. För de som inte vet hur det smakar så ska jag försöka förklara det nu. Jag vet inte hur jag ska förklara. Det är ganska udda smak, det är väldigt svårt för mig att förklara för jag är väldigt dålig på att förklara saker. Jag kommer ge den här en 6 av 10, mycket bra, mycket bra. Nu ska vi testa Fanta med smak av bär, och det här är då blandade bär, jag tror att det är blåbär och hallon och kanske någonting mer. Vi ska läsa lite här, jag orkar inte läsa. Oh my days! Oh my fucking god! Kolla på den här färgen, är inte den här färgen fin? Den här är underbar, oh my god, ser ut som spolarvätska. Och jag har druckit spolarvätska förut, det ser gott ut men det är inte så jävla gott. Färgen är ju bara toppklass liksom. Det här doftar precis som en cider med smak av blandade bär och den är väldigt god. En 7% i cider liksom, 7,0, knäpp några sådana, kom och kolla, lägger rimmen, walla. Smakar precis som en cider med blandade bär. Liksom hallonen som är där och liksom leker lite. Sen kommer den här blåbärsgrejen och bara tjena. Jag tycker att den här är väldigt fräsch, jag gillar liksom bär och sådär. Väldigt uppfriskande, vi tar lite mer. Shit alltså, jag blir alldeles skakig av allt socker. Den kunde ha smakat lite mer, alltså den är jättegod och sådär. Men lite mer flavor på den där och då har vi typ en vinnare. Toppklass, verkligen toppklass. Och toppklass betyder att det, liksom, det är bra liksom. Jag tyckte den var väldigt god, jag kommer in den här en 7 av 10. Den var mums. Det här är den näst sista Fantan för idag. Och den är med smak av grape. Den här med smak av grape, alltså druvor. Nej, det är druvor. Vinbär, druvor, vad fan är det? Det är druvor. Det här tror jag kommer vara väldigt nice. Vi ska se här, åh! Kolla färgen, här har vi den finaste färgen idag. Och för fan, den är alldeles lila, jävlar. Åh. Riktigt god, smakar som en Kool-Aid med smak av grape. Och för fan, det här är väldigt trevlig smak, det är väldigt fin smak. Karaktären på den här är ju toppklass garanterat, allt är toppklass här. Nu tänker jag mig bort typ till så här LA, man sitter där med grabbarna och bara knäpper en liksom Fanta grape och bara hey yo what's up man. Väldigt trevlig, väldigt trevlig. Den här kommer jag ge 6,5 av 10, den är bra, den är bra, den är fan bra. Och nu, den sista. Det här är med smak av äpple, jag sparar den här till sist för att jag tror att den här kommer vara väldigt god. Jag tror att den här kommer smaka äppelsider och det är någonting jag älskar oerhört mycket. Men man vet aldrig, den kanske smakar skit liksom. Oh! Den här doftar precis som en äppelsider, precis som jag sa. Äppelsider är underbart och jag tror att den här kommer smaka magnifikt. Ser ut som en energidryck va? Oh! Som en äppeljuice med lite kolsyra. Eller som en äppelsider. Den här var riktigt god, väldigt somrig. Jag tänker så här, en svensk sommar. En trädgård ute på landet, man plockar lite äpplen från äppelträdet som växer i trädgården. Eller så drar man till grannen och pallar lite äpplen liksom, om man pallar. Åh fy fan vad gott. Den här var en av de bästa idag, jag tror att den här var den bästa. Jag kommer igen den här 8,5 av 10. Det var väl mitt ganska stora test av olika Fanta. Och jag gillar Fanta också för att jag heter Fant i efternamn, F-A-N-T. Som sagt, jag har fått dem här från Ovrhypd. Stort tack till dem, länk till deras hemsida, Facebook och Instagram finns i beskrivningen. In och kolla, in och följ. Och stort tack till er som har kollat på den här videon. Lämna jättegärna en like, supporta en broder. Så fortsätter vi kämpa mot 50 000 prenumeranter. Det är mitt mål det här året. Vill ni ha en fanträff inom kort, skriv det. Energidryck, t-shirtar och allting kommer hända liksom, det kommer bli grymma grejer. Gå gärna in och prenumerera på min musik YouTube-kanal. Den finns länkar i beskrivningen också. Där kommer släppa väldigt mycket låtar, jag har släppt typ, jag vet inte, 7-8 stycken nu redan. Det kommer komma musikvideos och allting, så håll utkik där. Vi syns när vi syns. Tjena hej, hashtag räkmacka, lökarmy, toppklass, allting. Blö!